Hallå teknikentusiast, välkommen till våran video där vi ska packa upp någonting nytt och spännande, nämligen den första accesspunkten från Teltonika som heter TAP100. En wifi-accesspunkt som är perfekt när du vill förbättra din wifi-täckning. Så om du vill veta mer och djupdyka in i världen av digitalisering, IoT och trådlös kommunikation, då har du kommit till rätt plats. Så låt oss öppna denna nyhet och se vad Teltonika levererar denna gång. Dags att packa upp TAP100. Den här är i en större box än jag hade förväntat mig. Men den här boxen fyller sin funktion. Det är ju en väldigt diskret förpackning. Teltonika älskar ju bruna förpackningar som är miljövänliga. Men i den här förpackningen så finns det alltså TAP100 och en rad olika saker som är bra att ha när man ska installera det. Så låt oss ta en närmare titt i lådan för TAP100. Så i lådan så finns det en quick start guide, en QR-kod du kan scanna för att hitta manualen. Vi hittar också ett power over ethernet nätaggregat och tanken är att du kopplar den ena till ditt nätverk och den andra till accesspunkten och spänningsmataren via power over ethernet, alltså nätverkskabel. En strömkabel. Ja, men det ingår naturligtvis det också. Inuti den här lådan så har vi då accesspunkten TAP100. Den har en utskärning här på baksidan för monteringsfästet. Och vi ser också att den har plats för nätverkskabeln här nere. Alltså den monteras här och den används för strömförsörjning av TAP100. TAP100 har en elegant och diskret design. Den har ett UV-stabiliserat plasthölje. Så det gör att den här kommer vara vit även om ett antal år. Den har ett diskret hölje och den säkerställer att den här smälter in på ett bra sätt i omgivningen utan att du tänker på den när den väl är installerad. Ja, men nu tänkte jag att vi ska gå vidare till den verkliga magin. Hur man kan installera en accesspunkt på tak eller vägg och få den att bli en riktigt diskret lösning i rummet. Så på baksidan av TAP100 så finns det då alltså plats för ett väggfäste. Och det skruvar man fast på vägg eller tak och det har då 4 stycken hål. Längst upp på TAP100 så kan du peta ut en liten enkel plugg här för att dra ut nätverkskabeln åt sidan om du inte kan dra den uppåt i taket eller bakåt på väggen. Och det här gör att TAP100 går lätt att installera på ett diskret och smidigt sätt. Men det är nu det börjar bli riktigt intressant. Teltonikas TAP100 ger dig tillgång till Teltonikas Remote Management System, eller RMS som det förkortas. RMS förändrar spelplanen helt. Den ger möjlighet att fjärrvaka och hantera accesspunkter, routrar och modem i en och samma plattform. Med Teltonikas RMS så får du meddelanden om eventuella problem och du får ju möjlighet att kunna vidta dem snabbt på distans. För det här är ju en fördel att du snabbt kan koppla upp dig remote till den här accesspunkten väl installerad. Det här gör att du kan säkerställa tillförlitlig och snabb internetanslutning för dina användare. Det fina i kråksången det är att RMS ingår gratis med TAP100. Under de första 24 månaderna så får du en helt kostnadsfri fjärrmanageringsupplevelse med TAP100. Det är ett enormt värde bara i sig. Nu tänkte jag prata lite om TAP100s prestanda. Den här har ju alltså 54 megabit per sekund i hastighet i luften. Och 54 megabit per sekund gör den också kompatibel med 802.11bgn-standarderna. Det här är ju inte en brutal gamingupplevelse kanske som den här kan leverera, utan det är mer en bra brukswifi som är redo att ta itu med grundläggande uppgifter. Den här produkten fyller sin funktion tycker jag att tillhandahålla en bra wifi för till exempel publika miljöer, inne i fordon och så vidare i kombination med de andra egenskaperna. TAP100 är inte bara kraftfull, den är också byggd för att hålla. Den har ju förmåga att klara temperaturer ända ner till minus 40 grader och upp till plus 75 grader. Och det här är en robust design som är lite ovanlig för accesspunkter och gör att den är redo att prestera även i de mest utmanande miljöerna.
Om vi ska prata säkerhet då. Teltonika TAP100 har utrustats med en rad olika säkerhetsfunktioner. Till exempel pre-shared key, digitala certifikat, X509-certifikat, radius och blockering av IP och inloggningsförsök. Det här säkerställer att endast behöriga användare ska kunna få åtkomst till nätverket. Och för en fullständig förteckning över alla säkerhetsfunktioner så besök vår hemsida för mer läsning där. Sammanfattningsvis tycker jag att Teltonika TAP100 är en game changer. För det här är en produkt som inte bara handlar om wifi-täckning utan det handlar om kontroll på distans, säkerhet, prestanda och också bra miljötålighet. Som alltid ett stort tack för att du var med oss och tittade på den här videon. Och om du tyckte den var användbar så varför inte ge oss tummen upp och prenumerera på fler djupa insikter och utbildningsinnehåll skräddarsytt för att öka din förståelse för trådlös kommunikation, IoT och digitalisering. Om du vill veta mer om produkten i videon TAP100 så besöker du vår hemsida www.induo.com eller så slår du oss en signal på 08 659 4300. Tills vi ses igen, ha det så bra!